Thank you.
Tack ska ni ha allesammans och välkomna till Åmanska parken. Åmanska parken, eller hur man nu vill uttala det hela. Vi är jätteglada att få spela här. Det är närproducerad musik. Och det innebär att någon av oss kommer från Alingsås. Jag vet inte vem det är gänget. Vi kommer att underhålla med hit New Orleans inspirerad jazz här. Vi började med en låt som heter June Night. Den är ju snart här. Det är bara några timmar så är det June Night. Och så fortsätter vi med en gospellåt som heter Do Lord. Jesus as my Savior, you'll take it too. Yes, I took Jesus as my Savior, you take it too. Yes, I took Jesus as my Savior, you take it too. Way beyond the blue, everybody now. Take it soon,
Det känns bra. Thank you.
fiskarna var fin i sjön. Vi såg, hörde inte så mycket, men vi såg att mullarna rörde sig. Och det är ett bra tecken på att det också lät.